Känna, jag är Timmy Bertilsson från Diff Panthers. Yes. Idag är lördag. Datum är 29 juli idag. Just det. Jag gillar mina vänner och släkten och min familj. Det också. Jag gillar inte grannar och så. Det duck alls. Näpp. Här måste ni veta om på min Facebook-sida. Jag vill vara själv istället. Ja, därför jag vill inte om saker på mig om påverk på mig i mitt huvud. Nej tack, jag vill inte ha det. Nej, nu måste vi göra glada igen nu här kanalen. Vänner ni? Ja, det behöver jag. Just det. Och det är det. Och prenumerera så snäll för min skull. Och lacka och tumme upp. Och skriva jättesnäll kommentera till mig. Studion. Just det. Och ett till. Sök på mig. Timmy Bertilsson. Från Tiff Panthers. Yes, här ska ni göra. Och hälsning från Gram. Hälsning från Timmy Bertilsson. Det är jag med er. Ja. Vi ses imorgon på söndag. Jag kommer hem på i söndagen. Just det. Med i gruppbonde. Just det. Först i Sönderberg. Sen gruppbonde. Just det. Nu ska du käka middag oss på Sönderberg också. Det. Nu ska du se på tv. Och jag ser Black Panther. Wakanda Forever. Så här. Ja. Och du dricker vatten. Det är också. Ja, men jag hoppas att ni tjuter. Och gör som. Gör mig glad. Om snäll. Och ett till. Lägg till. Vän frågan. På Facebook till mig. Glöm inte bort det. Just det. Och glöm inte lägg till vänner. Vänner kanallistan. Det ska jag inte glömma. Just det. Här ni kan göra det. Ja, med mig snälla. Ja, tack. Så här. Ja. Så och vi ses i... Jag har ni så trevligt lördagskväll med er allihopa. Ja, så och ha det bra nu. Puss och kram. Hej.